Hero i en glänsa. Fantomen kastar sig upp på Hero och rider snabbare än blixten. När han kommer fram ser han kuran kysser Diana. Det är foten. Men jag kan inte säga. Diana upptäcker fantomen och slänger sig på rygg och skriker. Fantomen rusar fram mot guran och i ilska hoppar han jämfota. Guran faller ner på knä och matar sig iväg. Diana kryper mot fantomen.